Ja, det var väl fint. Hur hon svävade ner från himlen där. Tjänare, jag tänkte visa när jag slår ihjäl Idol. Och efter det så gör jag mig på Maneater. Och det var något skumt som hände med den här. För titta här först. Jag går på och dödar henne. Sen händer ingenting. Så jag zonar ut och in och startar om. Och sen springer jag runt och jag gör annat i den här zonen. Så jag hämtar nycklar och så. Och sen går jag in och dödar henne igen. Och då helt plötsligt kommer jag vidare. Ja, det. Hej och välkommen till Mitklivestan. Och så börjar han köta den här gubben. Och ja, det blev, jag vet inte om det buggade eller om man var tvungen att döda den där fyra eller något sånt, 3-4 gånger sedan jag gjorde. Men jag tänkte i alla fall visa när jag tog henne, att jag tog henne. Och nu då hoppar direkt till Maneater-bossen. Det tog ett tag att komma hit. Och ni ser min soul pearl där. Det var för att han slängde ner mig från bron. Första som hände förra fighten. Så jag vet inte riktigt vad man ska göra. Men jag antar att man ska slå han i bitar med mitkliven. Han försöker göra. Och ja, där ser jag att han får sjukt ont av den. Så. Två slagar ner på halva. Det ser bra ut. Jag vet inte vad han sysslar med. Så jag backar lite. Och det kanske inte skulle gjort. För det verkar som att dela upp sig i två. Men ja, nu är den klonen död i alla fall. Eller kanske hans bror eller någonting. Jag vet inte. Ja, så nu börjar han flyga runt här och då tänker jag jag kanske måste ta fram pilbågen och skjuta ner honom från skyn. Nu tror jag att det finns läge att buffa om, men jag fegar ur. Han landade här bakom mig, så det var väl en bra move. Oj. Han tacklar mig rätt rejält här. Jag är väldigt nära kanten. Okej, nu ser jag vad han gör. Han försöker paja pelaren så han kan knuffa ner den lättare. Så. Och han hoppar ut snyggt där och börjar flyga. Det är lite. Det är lite lurigt med honom. Man visste inte riktigt vad man hade honom. Men det gör ont att få myskliver på fötterna. Och ni vet inte fötterna gör. Jag blir inte träffad av dem någonting. Möjligt att man flyger långt om man blir träffad av dem. Ja, pelarna gick sönder i alla fall. Ja, jag försöker bara undvika spel. Så jag försöker. Jag springer bara runt och undviker här. Och där får jag den i ryggen. Det händer inte så mycket. Och nu börjar jag ta fram pilbågen då. Och jag tacklade ryggen, jag håller på och försöker enchanta mitt vapen. Det var lite oförskämt av honom. Men förväntade mig inte direkt att han skulle hjälpa mig med att döda honom. Men ja, så nu är han på inflygning här. Jag vet inte riktigt. Ska jag ta fram bågen eller vad händer här? Och han får så jävla mycket styrk när han väl landar, så nu sticker han igen. Svingar i luften, ja. Lite frustrerad det här laget kanske för att han flyger rundan så mycket. Så får vi se hur siktet är. Miss. Och där tar jag fram svärdet igen och så länge han har landat så kan jag slå honom och då gör det ont. Så det. Ja. Och där fick jag honom. Och det var det. En ganska lätt boss. Så jag säger hej då här och ha det gött.